Hej och välkommen till Svenska sevärdheter. Idag besöker vi Silverfallet i Grövelsjön. Att hitta till Silverfallet är relativt enkelt. Följ vägen från Idre mot Grövelsjön cirka 38 km. I Storsäten svänger du höger och fortsätter en bit på vägen. Sväng sedan vänster mot Sjöstugan. Enklast är såklart att följa GPSen. Från Sjöstugan går du åt vänster tills du kommer fram till en bro över ån Grövlan. Sedan följer du skyltarna mot Silverfallet. Vandringen till Silverfallet är en cirka 6 km vandring fram och tillbaka. Terrängen är varierande och på vissa ställen svår. Men det är fin fjällnatur och längre fram finns små bäckar längs med leden. Silverfallet är ett litet vattenfall med cirka 2 meters fallhöjd, men väldigt vackert. Härifrån kan du antingen välja gå samma väg tillbaka eller fortsätta framåt längs med norska gränsen en bit och sedan vika av ner mot Grövelsjön. Lycka till och tack för att du tittade!